Marcus Ljung jobbar med Högström. Högström Ljung. Ljung som har ett bra skott från det här läget. Har gjort mål tidigare i serien från den här positionen. Kan inte skjuta. Lämnar över här istället i boll. Djurgården gör genom Bergfors 4-3. Och det är 1-0-9 kvar. Oj. Nygårds tror jag chippar pucken och så går man lite tveksamt ut mot skottlinjen där från Sebastian Eriksson. Lägger sig inte skott utan ramlar åt sidan lite grann. Bergfors lugnt och fint håller och sen så liksom stoppar han in den lite grann på sidan bara om Stefan Sten som kommer från vänster till höger, så att det är ett väldigt fint mål av Djurgården här.